Det är som ni båda hoppas. Du har en plan. Tajman är klar, in i minsta detalj. Kan du kolla upp vad en T-Rex är värd på svarta marknaden? 320 miljoner kronor. Jönsson! Operativa enhetens Rigmor Gren. Vet att vi är på gång igen. Vad är det som händer här nu? Jag har rikspolischefen i telefon. Journalister som ringer. Är det Jönsson? Det är hela ligan. Det hela rövgänget som är ute och busar, Peter. Hon är inte som de andra. Hon slarvar inte. Jag kommer att ta honom. Det ska vi inte heller göra. För jag... Klarar du det här nu bra? Nickar du? Då kör vi. Jag tänker så här. Vad gör vi nu? Vi kan springa honom. Ja. Nej. För fan. Eller? Vilket jävla spel! Åh, helvete! Helle Hansen, Säpo. Jag antar att du hörde explosionen. Har du kännet med dig? Jag är ju här. Det finns en risk att någon kommer att försöka stjäla Billy, dinosauriet. Hej. Doris?